Det är någonting med ordet side som får mig att tro att någonting ska röra sig åt sidan. Jag tror inte jag är ensam om det där. Vi har ju tittat på hur vi i player kan ge en kraft uppåt för att få bollen att åka uppåt. Det är det vi använder space till. Jag vill nu kunna på samma sätt ge en kraft åt höger så att vi helt enkelt åker åt höger. Vi tar och tittar på vad vi antagligen ska skriva. I våran fixed update funktion så ska vi ju göra fysikaliska saker. Vi har ju sagt att vi vill få våran boll att åka uppåt. Vi kopierar den där biten, klistrar in för det vi nu vill göra är att säga till vektor 2 att åka right. Så vi lägger till vektor 2 right. Jag kan få reda på hur fort min boll går. För att göra det där, för att ta reda på hastigheten som en Ridded body har, så kan vi väl ta och skriva ut det som en debug logg i det hela. Och det vi skriver ut är hastighet kolon och hur ska vi nu få tag på hastigheten? Om vi läser lite i dokumentationen så får vi reda på att våran Buddy kan många saker. Vi skriver RB som är då våran Buddy och trycker på punkt. I den här så får vi reda på alla olika saker som vi kan fråga våran, våran Buddy om och vi kan säga åt den att göra saker och ting. En av alla sakerna som finns i Buddy kommer get långt ner i listan och heter Velocity. Så om jag säger till Velocity och frågar om hastigheten i X-led så blir det väl hastigheten framåt för vår Ridded BODY vet vilken hastighet relativt nollpunkten så att säga som den har och det jag vill veta är hastigheten i Y-led. Så det vi har gjort nu är att lägga på en kraft framåt och en utskrift på hur fort vi åker. Vi tar och sparar, hoppar tillbaka till Unity och håller ett litet öga längst ner i skärmen för att se vad som händer. Hastigheten, 1, 2, 3, 4, 5, nu simmar jag i bild. Hjälp, hjälp, hjälp och jag simmar ur bild. Vi ser i alla fall här att hastigheten ökar och efter ett tag går det här fort. Efter väldigt långt tag går det väldigt fort. Anledningen till att det går väldigt fort är att vi helt utan kontroller skickar på en kraft framåt för varje frame som går. Efter en stund kommer det här att gå alldeles superduper fort. Det känns som att vi behöver begränsa hastigheten på något sätt. Vi behöver sätta upp en litet farthinder helt enkelt. Vi tar och gör vårt farthinder här uppe. Jag vill skapa mig två nya variabler. Jag tyckte att den gick Väldigt långsamt i början och sen så tycker jag att den helt enkelt borde ha någon form av maxhastighet. I startfunktionen så säger vi vilka värden vi vill ha här. Exempelvis så startspeeden, ja om vi tar och tittar på hur spelet såg ut så 5 floats i startspeed verkar vara ganska okej. Okay. Och sen kan man ju naturligtvis vad man är ute efter ändra de här värdena. 5 i starthastighet och en maxhastighet på 8 till exempel tycker jag verkar vara rätt okej. Okay. Vi har ju än så länge inte ändrat någonting. Vi kommer fortfarande att köra på med vindens hastighet och alltid lägga på en kraft åt höger. Jag vill bara lägga på en kraft åt höger om vi inte har kommit upp i maxhastigheten. Så jag säger if rb.velocity i x-led. Om hastigheten som vi har är mindre än vår maxhastighet. Då ska vi öka hastigheten helt enkelt. Om hastigheten är större än maxhastigheten ska vi inte göra det. Så det här gör vi bara om maxhastigheten är så att säga inte riktigt nådd ännu. Vi tar och testar det där för den här börjar jag tro på. Jag får nog zooma ut lite här så att vi kan se var vi är någonstans. Trycker på play-knappen. Den här med starthastigheten verkar inte funka tycker jag. Hur är det med maxhastigheten då? Maxhastigheten funkar om vi tittar nere i bild. Nu har vi ändå spelat ett bra tag och hastigheten verkar inte vilja gå över 8,017586 så att säga. Men starthastigheten funkar ju inget vidare. Hur ska vi då lösa det här med starthastigheten? Ja, vi kanske får bryta mot våran egna lilla regel genom att säga i startfunktionen att ge den här initiala kraften till vår spelare. Så om vi i startfunktionen, normalt sett så vill vi ju bara göra fysikaliska saker i fixed update i fixed update funktionen. Men i det här fallet gör vi ett litet undantag, så vi säger att eh, våran starthastighet när vi startar är vektor 2.right gånger startspeed. Så när vi startar igång spelet så ger vi den en knuff åt höger i storleksordningen våran startspeed. Om vi nu tittar på spelet Play. Nu ser vi att vi inte direkt men avsevärt snabbare kommer upp i våran starthastighet och över maxhastigheten på 8 kommer vi inte. Så på det sättet kan vi helt enkelt göra om vi vill se till att få våran spelare att röra sig inte bara uppåt och neråt utan även röra sig framåt. Jag såg vissa uppenbara problem där när vi rörde oss framåt, men de tar vi och löser om en liten stund.